Hej och välkommen till min kanal, jag heter Tida och det här är Hair Expedition. Välkommen tillbaka efter mitt lilla break. Jag har nu fixat ordning min dator, jag har en ny dator faktiskt. Så nu kan jag äntligen redigera och fixa nya videos. Idag då ska vi göra, eller jag ska göra en sån här I followed a YouTubers tutorial. För jag har sett dem är överallt på YouTube och jag tycker det är jätteroligt att titta. Och man blir inspirerad för det blir såhär, okej, funkar det verkligen på riktigt eller är det ens någon idé att följa de här YouTubers? Men jag har i alla fall valt Naptural85 för att hon är en YouTuber som jag har följt jättelänge, sedan 2013 tror jag. Den här videon är från 2014 faktiskt, så det är en gammal video. Och den heter My Softest Most Defined Twist Out Technique 2014 Natural Hair. Så jag kan se till att ha en länk här nedan. Jag ska också säga att det är inte jag som har kommit på den här idén. Jag kan säga redan nu att jag har redan fönat mitt hår faktiskt. Och det är därför jag har dem i twists här. Eller de har håret i twists. För att jag fönade mitt hår innan. För att jag vet att hon har sitt hår i curlformers. Jag har sådana, men jag tycker det är jättejobbigt med mina curlformers för de är lite speciella. Så för mig är det enklare att bara föna ut håret, så det är det jag har gjort. Nu tittar vi. Och alltså hennes hår är ju jättefint och bara, det ser så shiny ut. Och det ser så himla så här shiny ut och bara så här curly and amazing. I want that. You want to make sure that you make this super thick. We want this gel to have a ton of hold. So grab a medium amount of gel and work it into the section from ends to root. Not only is this a nourishing holding gel, but it's also going to act as a re-moisturizer that will help set that new twist out texture. We need the hair moist to take on a new shape. Okej. Så nu ska jag ha i själva gelen. Och om ni inte har någon gel, så jag tror att det borde gå bra om du brukar använda eco-styler, så kan du ju testa det, men ja, jag föredrar limfri gel. Move fast here so the hair doesn't dry. Starting at the top, Vänta. Ta lite grann. Oj, vad den här är fast alltså. Så mycket tar jag. Oj, jag tror jag tog alldeles för mycket. grab a medium amount of gel and work it into the section from ends to root. Not only is this a nourishing holding gel, but it's also going to act as a re-moisturizer that will help set that new twist out texture. We need the hair moist to take on a new shape. Okay, but we gotta move fast here so the hair doesn't dry. Starting at the top, I grab a section and split it in half to begin twisting. And before I twist again, I grab another section from underneath and I add it to one of the twisted halves. Group that together and twist. Now grab another section from underneath and add it to the other half being twisted. Group that together and twist. So just keep twisting the hair. But with each twist, you're gonna add a new section of hair into each half. This is kind of like a French braid, but for twists, like a flat twist. Keep in mind that once the twist is unraveled, each new section of hair added to the twist will be its own grouped curl. So if you want more definition and less volume, make the sections small. And if you want less definition and more volume, make those sections large. Nice. Okay, so when there's no more hair to add, just continue twisting like normal. Now the ends of my hair are the oldest and... Nu var det ju lite klippning där, va? Problemet med den här gelen är att det är väldigt lätt att man tar alldeles för mycket.
Den är så himla seg. Vad säger hon då? Puffiest, so I give them a bit more love. I apply a bit more flaxseed gel to each side, then a bit more shea butter to seal, and then just... Ja, det var ju precis det jag sa. Och så ska jag ta lite, vad heter det? Chia smörkräm. Man har här, och så har jag det i topparna. Let's continue twisting down. The added moisture helps to condense and smooth the ends for a sleeker look. And when you reach the bottom, give the hair a twirl. Then I always wrap it into a bantu knot to keep it out of the way and stretched as I twist the other sections. Okay, so we're gonna grab the middle section and repeat the same process. Grabbing one group of curls at a time, we finger detangle, then brush them out gently with our modified Denman brush. Jag tror inte jag gjorde det. Grab a good-sized amount of flax gel and apply it from ends to root. And then we twist the hair. Starting at the top, grab 2 halves, give them a twist, and as you work your way down, keep adding new sections to each half before twisting. I'm liberated 'cause I left my bad mood. When there's no more hair to add, just keep twisting like normal. Så, nu har jag smörjt in den här delen. Den här delen av mitt hår är mycket mjukare. Och de andra delen, då ser man också på liksom, det ser ganska rakt ut efter en hårfön. Medan vissa delar ser ganska lockiga ut. A quick tip, I like to smooth the hair downward with each twist. It helps to create a sleeker look and reinforce the length. Okay, so when we reach the end, it's a bit more flax gel, followed by a bit more shea butter, and then continue twisting. At the very bottom, give the hair a twirl, and if you find the twist is a bit loose, just give the entire twist a twist to tighten it. Now we just wrap it into a bantu knot for safekeeping and move on to the next section. So just repeat this process to that last section. Så, hej! Det tog ganska lång tid för mig att fixa allt det här, men nu är allting förutom det här längst fram i bantu knots. Jag måste faktiskt säga att jag tycker att mitt hår ser väldigt glansigt ut. Alltså det ser väldigt... ja, men det ser moisturized, healthy, it looks healthy. Så, men nu ska jag fortsätta här. I unravel it, and I pull it gently and loosely around my head to stretch it. And then I bobby pin the twist in place, making sure that the ends are hanging free. I'm grabbing a small white perm rod, and I wrap... Hur hårt har jag twistat det här? Så. Så då ska jag ta ut det här, och så sätter jag den typ här. Jag har bobby pins. Så sätter i den. Det här kommer verkligen vara intressant att se hur det kommer se ut. Ska jag se här vad hon gör. Wrap the ends around the perm rod and secure it in place. This is going to help my ends look a bit more smooth. På såna här perm rods, jag har inga perm rods faktiskt. Så jag vet inte om jag ska göra någonting åt det. Nej. Så när jag är tillbaka, jag kunde inte hitta en wrap, så jag har tagit en tröja här, men jag tror att det är lugnt. Så jag gör så här. Satin scarf and head to bed. Och så tar jag min beloved satin scarf. So the next morning, just remove that scarf and take out the twists. Nobody stop me 'cause I'm losing all control. Can't help my body 'cause it's ready to hit the floor. Baby, I'm waiting, shaking, you know, I just wanna dance. I'm waiting for the
hair is super shiny, so defined and soft, and the ends are nice and smooth from the perm rods. So that's it. That's my updated twist out routine. Jag är supernöjd med den här looken. Jag trodde inte att det skulle bli så här. Jag hade faktiskt mina aningar om att det inte skulle bli riktigt lika bra. För jag har försökt att göra någon av hennes, liksom, något liknande. Men jag tror inte att jag har följt det lika noga som jag har gjort den här gången. Så jag blev positivt överraskad. Jag blev också överraskad över att mitt hår blev så himla mjukt och glansigt. För jag har alltid tänkt så här, alltså hennes hår kan inte vara samma typ som mitt hår. För hennes hår ser så glansigt ut. Men jag tror att det faktiskt är det. Bara det att hon har sina tips. Så nummer 1 tips är flaxseed gel som hon jämt brukar göra. Och som jag också har gjort på min video. Lite alternerad variant. Shea smörolja eller kräm som jag också har gjort. Men annars så 10 av 10 faktiskt. Checka hennes video här nedan. Så ses vi i nästa video. Om du gillar den här videon så subscribe såklart. Och tummen upp om du gillar ännu mer. Vi ses, ta hand om ditt hår. Hej då!